Ursäkta. Trygg-Hansa gjorde en sån här liknande undersökning där de frågade barn. Och den här, nu har jag en grej med mig här, men det är som att läsa Jehovas vittne. Det är skrämmande att ett försäkringsbolag kan syssla med sånt här. Det är liksom bilder på liksom klimatfrågan diskuteras sällan hemma. Va? Det är liksom som pedofili nästan, eller hur? Va? Papper pratar inte med sina barn. Alltså, och sen är det sådana här stackars barn som står och funderar lite grann. Och de är oroliga. 7 av 10 barn oroar sig för klimatförändringarna. Den oron har skapats av media och forskare och alltså politiker som skrämmer barn.